jävlar står Staffan stilla. Ja, då kan vi... Och där går starten. Åh, vad ni är bra. Publiken jublar. Ufui. Uddevalla. MTBs sport show. Thank you.
Thank you.
med vänster. Thank you.
fan. Thank you.
kommer. Trycker på det sista. Du är uppe på backen. Glöm inte att fylla på med vatten. Här är det segertecknet redan för öppen. Ja, det är ju du. Snyggt jobbat. Vi ligger lite efter bara, men... Eller jobbat allihopa nu. Nu är det mycket, mycket cyklister på en gång. Här är det Peter. Härligt jobbat. Snyggt, Peter.
Tack. Ingen som har svimmat fett med det. Det är faktiskt inte vad vi har fått till oss i alla fall. Åh, vad gott. Ja, nej, det är bra. Jag hörde att det är en man med min Nu har vi fått det. Kom igen, nu är inte långt kvar. Tack. Kom du ifrån? Jag såg dig sista kilometern här då. Jaha. Nej, jag orkar inte ikapp. Nej. Jag körde, körde som fan för att komma ikapp dig. Jag trodde du var före mig. Du kanske...